Så pass. Då är vi alltså på Spendrups, förstår ni mina vänner, med ingen mindre än bryggmästare Rickard som jag har äran att få stå här bredvid idag. Vilket öl föredrar du? Det här är mina favoriter. Continental, Mariestad. Mariestad. Det här är min bröllopsöl, den är fantastiskt god. Jaha, så du är gift? Ja. Och sen har vi Bistrolager, en perfekt matöl. Mm, skål. Skål. För att du har hittat den rätte. Det har inte jag riktigt gjort än, men det kommer väl. Mm, då gillar jag nog den mest, tror jag. Den Jaha. Sista här. Men du, jag känner ju mer att det vore ju ganska fräckt att kunna kasta upp sin egen öl hemma om man nu har en trevlig kar. Ja. Som man ska avnjuta en liten middag med. Och då kan man fritt välja här. Tomahawk låter ju väldigt manligt och kraftfullt. Kan det vara klubba i huvudet. En klubba i huvudet och sen är det fritt fram. Så ska vi lite malt också. Mm. Jag är väldigt bra klädd för att bära en säck. Oj! Varsågod. Det händer väl inte varje dag här i bryggeriet att du har en kvinna i högklackat som häller i malt? Väldigt sällan. Nej. Kanske du ska passa på att njuta lite också. Kanske. Fundera på om du verkligen ska vara gift eller inte. Det är sådana där tankar man kan ha här nere i bryggeriet. Mm. Det måste ju kännas att det är ett skäringerör också. Det får inte vara någon fes-variant. Och här kommer alltså alkoholen in i bilden. Det gillar vi. Och där är en sån där blululup. Som jag kallar det för. Precis, så vi säger att det jäser. Just det. Och nu har vi kylt ner ölet och ska låta det mogna. Mogna, det är en viktig process. Det måste man alltid tänka igenom. Vad känner jag? Vart är jag på väg med mitt liv? Och vi har 2 veckor på oss, vad jag förstår. Vi har 2 veckor på oss. Herregud, Rickard. Då är alltså skäringen körd i princip klart nu. Ska vi ta och tappa upp? Ja. Mm, jag tar en liten flaska. Jo. Så. Vad gör vi nu då? Det var. Oj, ja, du ser. Det är Tomahawken, vet du. Som gör att det blir på det här viset. Så där. Jag tänkte på det, Rickard, du kan ju också få vara med en bit. Jag känner i och för sig så här, om du ska vara med på ett hörn på min öl, då tänker jag på den här Mariestad. Jag såg där på baksidan att här står ju ditt namn. Just det. Men det finns ju, vi skulle ju kunna göra så att vi förskjuter Rickard Bengtsson en aning åt höger, för då skulle vi kunna få plats med Mia och Rickard Bengtsson. Det låter lite mera vackert. Vi måste få tjejerna att börja dricka öl också. Eller hur? Definitivt. Vackert. Vackert. Vackert tycker jag för övrigt får vara slutordet härifrån Spendrups idag. Att vi avrundar så. Vackert. Skål. Då står jag alltså här med Annette, en bonde. Kvinna var det, jag trodde det skulle vara en man. Mm. Men skitsamma. Nu är vi här, vi ska alldeles snart få bevittna det årliga kocksläppet. Kosläppet har man ju hört talas om, men vad är ett kocksläpp? Ett kocksläpp, det är årets höjdpunkt för våra svenska kockar. För de har ju stått inne ett helt år och bara byggt upp en inre energi. Så att de vill bara komma ut, umgås, socialisera sig liksom. Och oj, det göra låter av med all den här energin. Ja, det finns många sätt man kan göra av med den energin på. Mm. Ja, nu försvann jag lite in i andra tankar här, ska vi se. Jo, kosten, Annette, måste ju vara oerhört viktig när man då ska få komma ut på det här underbara grönbetet äntligen. Är det något speciellt man ska tänka på? Ja, det som är jätteviktigt det är att man får i sig feta mejeriprodukter. För att de kommer ju göra av med så otroligt mycket energi när de ska mäta sin styrka mot varann. Så det är ju grädde, mjölk, smör, alltså allt fett som de kan få i sig. Mm. Det är jätteviktigt. Det låter ju jättebra att de tankar med det innan de ska ut. De har ju verkligen laddat. Ja, jag tycker nästan att jag hör här inne underbara, härliga, grova mansröster som snart ska komma ut och bara... Ja, det här kommer bli galet. Ja, det blir galet. Mm. Men nu får du flytta på dig, för det här kommer liksom gå fort. Jaha! Okej, jag ställer mig här borta. Är ni med? Allihop. Hur är det? Finns det någon riktig bonde, någon man också som arbetar här? Ja, det är min man då. Jaha. Som är. Och ni har det bra?
Ja, det får jag lov att säga. Det rullar på här på gården. Ja, mycket jobb. Ni hinner inte ses så ofta då förmodligen, utan att ni... Vi hinner ses tillräckligt. Det gör ni, ja. Ja, men vad roligt. Hej, pojkar. Här står ni. Hej. Välkommen. Smaka på små tomater. Marcus Söderlind. Ja, tomatodlare från Jönköping. Det tackar vi för. Och Stefan Eriksson, årets kock, 2005. Jajamän. Ja, vad står ni här och myser med? Får man smaka en liten? Tar du en liten goding här? En liten goding till en liten goding. Det finns sorter med mycket smak och sorter med lite smak. Och det är som en kvinna helt enkelt. Det finns ju kvinnor som är väldigt tråkiga. Sen finns det ju de som har bra gener. Och sen så har vi de som är med tunna skal och med tjocka skal. Ju mer mogen en tomat är, ju mer smak är den. Det är inte i närheten av mig än, tycker jag. Men du har en helt annan sötma än det. Den var lite spännande. Och det ska man ju också... Det ska man inte underskatta. Det här är just spännande momentet som finns i vardagen. Ja. Nu börjar vi snacka. Hur kommer den här brysselkålen in i bilden då? Som en fallos underbar Bryssel. Grönsak. De här runda, små fina, fantastiska. Den där älskar jag, den här pumpan. Ah, det blir riktigt god gång på grönsakerna. Det är underbart. Det kan man göra. Och så serverar man en till varje person som en förrätt som man gör små så. Och det är helt delikat. Eller så delar man på en också, man bara är två personer. Kan man också göra. Det fungerar ju. Beror på hur mycket man äter. Ja, men jag är inte så stor i maten, vet du. Nej. Nej. Sen vi kanske skulle ta avrunda här helt enkelt. Att vi säger så. Ja. Eller vad tror ni? Tack för tomaten. Ja, tack så himla mycket för tomaterna. Ja, det var roligt att prata tomater. Jätteroligt. Insatta människor. Ja. Ja. Tack så himla mycket. Tack. Och vi kan prata vidare om både ditt och datt. Mm. Om du känner för det. Jag vet inte vad du har för på din agenda, men det finns mycket man kan gå vidare efter det här, känner jag. Ja, hej, det var jag här. Du, vad fan är sautera? Sautera, ja. Ja, för varför kan man inte skriva det rakt ut då? Släng i en klick fett i pannan och stek väldigt hårt. Det kan man väl skriva i en kokbok? Jo, men jag ska ju ha solsidan-gänget på middag här. Jag vet inte ens vad jag ska bjuda på. Jag håller på att göra en marinad här. Ja, jag vet att Felix gillar lamm. Men du vet, han har ju allting hemma. Han har ju sådana här salamandrar och salladslungare. Och gud vet allt vad han har hemma. Så det här får man ju verkligen göra sig till. Ja, men hade inte du något hemsläp? Någon årets kock, vad det nu var? Som du flörtade lite med. Ja, är han intresserad av den, eller? Skulle inte du kunna ringa han och fråga om inte han kan hjälpa mig då? Det vore jättegulligt. Ja. Vad bra. Puss på dig. Hej. Det var lammkött. Lammkött vill jag göra, för det vet jag att Felix gillar. Mm. Han är ju väldigt matlagningsintresserad. Mm-hmm. Lammstek är ju gör det bästa. Det är en klassiker. Ja. Men vi gör det oklassiskt. Ja, vi kör lammstek, vakuum 99%. Vakuum? Och sen ska vi baka den på 60 grader ånga i tanken. Det är som en krymp. Sådana hade vi när jag jobbade som truckförerska. Det vi gör är ju så här. Platta till den så att den ligger liksom jämnt. Sen är det bara ner med den i vakuum. I krympen. Så, in med den. Ja, det är bara att slå igen. Den sköter sig själv. Den är helt automatisk. Så det är bara att trycka igen den. Så, suger vi ur all luft. Oj, stackars lamm. Och sen? Nu drar vi in den här i ugnen. Ja. Men sen ska vi ha perfekt. Någonting till. Ja, det blir lite, vad ska vi... Så jag har tänkt så här, va? Vi kör lite härliga rotfrukter. På med lite timjan, lite salt, peppar och olivolja. Och sås då? Här va? Ett rödlök och getosmör. Oj vad gott, det blir ju perfekt. Som ni river över själva vid bordet. Den får du till och med. Resten får du greja när du kommer hem sen. In your ass, Felix Herngren, håller jag på att säga. Men riktigt så långt ska vi inte sträcka oss. Du, det här blir perfekt. Because I'm worth it.
går jag och duschar. Jag har en ganska romantiserad bild av den här grisbonden och jag tror att jag skulle kunna göra mig ganska bra på gården själv. Hur ser din dag ut med grisarna? Ja, jag tror absolut att det skulle funka jättebra. Mm. Alltså, det skulle platsa där, absolut. Springer du då i någon slags liten tunn pyjamas där ute på rapsfältet? Och... Jag går ju bland grisarna och kollar så att alla är friska. Liksom. Men jag springer ju inte i ett rapsfält, det gör jag inte. Det gör du inte. Nej, du kanske eventuellt inte. Skulle kunna tänka dig att göra det om jag... Ja, så skulle man få någon att springa i ett rapsfält tillsammans med. Tillsammans så, i slow motion med lite musik på. Ja, det kan vi fundera på i klippningen sen om vi kan... Ja. Jag tror ju att om jag vore en gris så vore jag faktiskt just en rapsgris. Mör i köttet, saftig, glad. Det tror jag också. Alltså, ja. Top of the line inom grisarna, det skulle vara du. Och med de orden, kära vänner, så ska jag förflytta mig till styckmästaren. Vi kan prata lite mer sen. Gärna. Smaka på skinkan också. Ja, från det ena äventyret till det andra. Här står jag alltså nu med styckmästare Bergman. Det är nästan som att vi har ringt varandra innan vi skulle ses idag, ja. Med klädmässigt. Vi matchar faktiskt. Det går riktigt bra. Det är lite så här dansvideo. MTV över den här. Vad tror du om man ska ha en lite romantisk middag? Vad ska man satsa? Ska man satsa på karré eller ska man satsa på kotlett? Fett eller inte fett? Hur ska man tänka? Jag kan skiva upp ett par skivor så får du se hur det ser ut. Så, styckmästare Bergman. Ja. Det är lite sjunde inseglet över den här klädseln. Men jag gillar det. Jag har ingen styckmästare i telefonboken heller för den delen. Så att det kan vi väl kanske titta vidare på sen. Det skulle vara jättetrevligt. Jag har inte dig heller. Nej, en skådis. Vill du ha dem här? Jag vill gärna ha med mig dem hem, ja. Det här kommer att göra susen, förstår du. Då har jag snart en gård att bo på. Sådär. Framför stan. Så, jag får tacka så hjärtligt. Ja, varsågod. Ja. Oj, det var riktigt saftigt och gott. Precis som köttet. Chanson d'amour. Ratta-datta-da. Hallå, bryggmästare Bengtsson. Nej, jag ringde för att jag måste ställa in våran dejt tyvärr. Ja, det har kommit lite annat smått och gott i vägen här kan man säga. Ja, nej, jag ska hem till rapsgrisbonden Anders, förstår du, på lite middag på tumman hand. Han är nämligen inte gift som vissa andra. Ja, så är det. Så jag skulle vilja ha några flaskor av mitt egenbryggda öl. Det ljusa, vet du, med riktigt mycket tomahawk i. Ja, blev du sur nu eller? Vi kan ses nästa vecka, Bengtsson. Det blir så bra. Ja, puss puss. Hej.